antisemit får bidrag för att motverka antisemitism. Kommunstyrelsen i Malmö har beslutat att ge organisationen Amana 900 000 kronor för att motarbeta antisemitism. I styrelsen för Amana sitter Omar Mustafa som fick lämna Socialdemokraternas partistyrelse efter att han bjudit in antisemiter för att föreläsa. Omar Mustafa har gillat den homofobiske predikanten Yasir Kadi och Muslimska brödraskapets chefspredikant Yusuf Al-Karadawi som har hyllat Adolf Hitler och förintelsen på sin Facebook-sida. Bland annat bjöd Mustafa in Salah Sultan som tidigare sagt att judar begår ritualmord på kristna i samband med påsken och att de använder deras blod i det osyrade brödet. Riks har varit i kontakt med presssekreteraren till ordförande för kommunstyrelsen, socialdemokraten Katrin Stjernfeldt Jamme. Presssekreterare Vanessa Marco förnekar att Omar Mustafa skulle sitta med i Amanas styrelse. Riks granskning visar dock på något helt annat. Protokollen visar nämligen att Omar Mustafa sitter invald som suppleant i styrelsen för Amana. Och senast igår gick det att se att Omar Mustafa förekom som suppleant på Amanas hemsida. Efter att vi har varit i kontakt så är nu uppgifterna kring Mustafas styrelseplats raderade från Amanas hemsida. Riks kommer återkomma om detta och tack för att ni tittade så länge. Hej allihopa och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.